Tja! Ja, vad bra du är. Ja, riktigt bra. Välkomna till Bill och Jonathan. Nu ska vi kika på lite videos här och grejer. Jag är typ Jag ser massorna här så att de får ett Volvo-klistermärke. Vad kör du här då? Vi fick lämna bilen, så nu ska vi gå och hämta en annan. Filmar du eller? Jonathan i center! Känns bra! Så har vi en madrass bakom! Där är fönstret då. Ja, det är one the. Hur många då? Ja, det är runt 40 kanske. Luktar sött. Nej, gött. Nu sitter vi här i limon efter en Crown Volvo. Alltså 940 och 740 och sånt. Nej men alltså det, jag vet inte. Jag har ingen åsikt om det egentligen. Det är inget jag skulle kunna ha själv kanske, men det, min grej är inte riktigt där att dunka plåt och sånt. Men det är helt okej, okay, det är helt okej. Okay. Ja, grattis Billy! Grattis! Skål! Jajamän! Och på mobilen! Är det skönt? Nej. Kolla! Det är mysigt. Härligt. Jag vet att det är lite lagfin idag. Han kom precis in. Nej, kolla han inte skrivit skridskorna. Nu står vi här ute. Lastat upp en hög med bondevans här på motorhuven. Som vi ska låta ut sen också. Vid 2500 prenumeranter.